Och fiskeslag finns här. Ja. Ett halvt fiskeslag. Om man säger. Nu ska jag fiska fisk. Bara som ni vet alltså. Jag tänkte ifall att ni inte visste så är det bra att ni vet att jag ska fiska. Däremot är det svårt att fiska i multiplayer. Hejdå fisk. Fanns det jag har ett fiskespö. Men du får inte det för du är mobbad. Jag ska göra ett fiskespö. Wow. Jag tycker synd om att du är mobbad. Det är inte kul att vara mobbad, har jag hört. Och det förstår jag. För jag vill kalla det. Därför var det elakt att reta mig för CP just då. Nu kommer jag, Carl. Och Otto strular till med två Endermans. Scream Ruby tar hand om det. Wow. Jag har ett liv kvar så kommer du då. Oh. Det där ska de få för. De dödar mig. Ja, där dog jag. What? Min hand vred sig och så blev jag stiv. What? Ja, det var kanske ditt fysiska. Någon har mitt fysiska. Jag tror det är uppe. Hjälp! Jag fick en sån här sak! Men det är skamma. Vad sa du? Kyrskubabba. Kyrskubabba. Du sa en creeper här uppe. Alla pilar. Creep, creep, creep. Jag får alla pilar. Creep, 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 creep. Du kan få de här två pilarna. Och jag får en kyrskubab. Vad ska det bli? Och då bara så, nej, han vill inte att jag ska få en kyrskubab. Why does han inte vilja att jag ska få en kyrskubab? Varför? Jag vill ha pilar! Jag har pilbåge. Ja, nu la jag min telefon på musen så nu har typ autoklick. Autorannad mus. Det heter det autoklick. Jag har inte pilar! Och nu kommer du in där och leker. Jag har. Stäng av autosaken. Oj då. Vad då för något? Jag har. Okej, om du säger så. Men om du inte säger så då. Kyrskubab. No. Men nu ska jag fiska. Och fiskarna får inte fly den här gången. Det har jag sagt åt dem. Med chilisås. Nej, utan chilisås. Ja. Carl? Jag har haft ett fiskespö. Och så använde jag det en gång. Och nu så har du bara hälften kvar. Och för jag har ditt. Det är fullt. Carl! Och vi är här. Vi kastar fiskespön på varandra. Ja. Nej! Min sån här åkte iväg. Så. Det fick en fisk. Wow. Jag har fått en gång på
Så jag började spela Minecraft så att innan den till att flyta upp så rycker den till. Ja men så fick du, drog du åt min fisk. Tack så mycket. Så. Jag vill ha fisk. Jag har ingen fisk. Då vill jag ta dig så det namnen. Våga inte slå dig där. Åh, fisk. Nej, va? Den bara försvann. Mm. Ah, så drog jag av på dit. Jag fick en. Tre fiskar. Tre fiskar. Så. Fiskar, fiskar. Please, fiskar. Please, fiskar, fiskar. Oh, yeah. Nej, nej. Jag vill ha fiskar! Din katt vill ha fiskar. Jag kan ditt lösenord i Minecraft. Jag kan ditt också. Ska vi gå in och hacka varandra? Ska jag säga det? Kan, så spelar vi här. Du på mig och jag på dig. Jag kan ju spela på dig. För då får jag det hela fisket med. Om jag spelar på dig så får jag det hela fisket. Nej, nu har jag chunk. Nu är det noll chunk att det är. Så nu lägger jag så. Väldigt. Alltså om jag hugger i block nu så kommer det inte komma tillbaka. Och jag tänkte visa det! Nio kärnkraften så går det till precis då. Precis när jag ska hugga block och bevisa för dem vad kärnkraften är. Då går det till 9 FPS. Eller vad säger jag? Kärnkraften. Jolo, kyrkebom. Varför fick du det bra hackstället? Varför tog du mina stenar? Ja, men jag orkar inte ha en sån där. Nu är bort den. Så de står här. Och hugga. Plopp. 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 Hur många stenar du nu? Nu är det inte vatten här igen. Nu ska jag alltid låta ut på vatten. Jag orkar ha en sån där nu. Jag ändrade mig. Man får ändra sig. Man får faktiskt det mycket. Du tar mina sten. Ja. Om du sätter den på fel ställe, då får man också ändra sig mycket. Det får man faktiskt. Så du kan inte reta mig för det nu. Faktiskt på dig själv. Jag är lite mer stark nu. En stark på 7 stycken. Vi har 4 stycken nether, eller ender, end, slutpärla. Men vi har 4 slutpärlor. Vad gör du, Carl? Kolla på ditt namn. Nej! Snabbt försvann då. Urgand action bar. Den kommer fram och går bort med en sekund mellan rum. Det är den buggande action baren.
Ja, jag har mer än en stack sten. Wow. Jag hackar en miljon nu. Wow. Och jag dödar Karl nu. Wow. Buggande actionbar. Hej, det är Karl. Jag vill döda dig. Ja. Jag sjunger buggande actionbar. Ingen får döda mig när jag sjunger buggande actionbar. Då blir de bannade. Nu sjunger jag inte, nu får du redan. Varför kan man inte träffa dig med fiskespöt? Alltså en liten järnkrok skadar inte sten, du vet du. Jo. Jo, men inte en sån liten järnkrok. Man kan ju göra det på fin. Och dessutom är det inte ens järn, det är säkert aluminium eller något. Men det där kan däremot skada dig. Okay. Jag testar och skjuta på dig. Se hur mycket det skadar. Kör du då. Ja då. Om du vill så. Och nu det är okala jula. Nu är det mycket. Nej, det gjorde han inte. Woo. Är det en? Ja, det är. Nu tänker jag göra solplatser. Solplatser. Ja, vadå? Ja. Solplatser. Solplatser. Alla måste ha solplatser. Även om det är extreme survival så behöver man ändå bli lite brun. Okej. Okay. Om du vill alltså. Nu lagar jag spå där stället med fiendestället lagar kan man väl säga. Fiendestället. Ja, har du lagat fiendestället? Ja, nu har jag lagat det. Ja. Fiendestället lagat. Check. Karl dödad. Inte check. Snart check. Jag vill kunna döda dig med fiskespö. Det är så roligt. Jag tycker att man ska kunna börja blöda. Ja. Kom igen. Nej, det kan. Dusch. Nej, de är för tajta. Nicky, de är för tajta. Ja, jag hittar världens coolaste sak. Woho! Nej, Nicky, de är för tajta. Men Nicky, de var inte för tajta. Nu måste jag göra parasol till dem också, på grund av dig. Nej. Får jag döda dig? Får jag döda dig lite? Det går väl bra. Nu har jag ett och ett halvt liv kvar. Varför har vi inte gjort tak på huset? Varför har vi inte orkat göra tak på huset? Sådär. Varför har du inte orkat att du inte orkat att du inte gör tak på huset? Varför har du inte känt för att du inte har orkat att du inte har orkat att du inte har gjort tak på huset? När du håller på sådär. Varför stör du dig grovt på att du inte... nu kommer jag inte ens ihåg vad var det var längre. Varför stör du dig grovt på att du inte känner för att du inte orkat? För att du inte orkat, att du inte har... Ja, nu vet jag inte ens vad det var. Du inte fick göra. Bla, bla, bla. Ja, just det. Just det, att du inte har gjort tag på huset. Ja, för vi... Ja, men all sten till allting annat. Nu känner jag för att sitta här och sol. Akta på dig. Det ska vara en sån här sak. Lalalala. Akta på Aj. Dig. Men akta. Ah, jag försöker. Au. Tack.
också det är så stark vänskap eller kan det tycker inte du också. Alla det är så otroligt. Varandra. Så mycket att de kan dö för att den andra jag, ska dö. Jag skulle inte vilja dö för att döda dig. Däremot skulle jag kunna döda dig. Så, där har vi två sida på alla sånt. Ja. Jo, det var. Nej, man kan inte gå upp för trappan längre. Men, på sidan. Ja, men, så, jag men nu är det misslyckat. En sån här sak så ska jag fixa. Och sån här sak. Nu kommer ni inte hata mina videor för alltid. Men det den behöver inte, du kolla vet på. Ju redan vad som händer. Men vad gör du? Ni kan ge mig. Mm, ja, du har rätt. Men, nej, fel. Så, vi ska de här, eftersom... här. Men, åh, vad nice. Och då får jag också sätta lite... Men nu blir det jättekonstigt här, liksom träparasoller. Ja, men ska vi ha stenparasoll då, eller? Bra idé. Nej. Nej, tack. Det räcker med träparasoll, Carl. Så gör vi. Nu ska jag ta hissen upp. Wow. Jag menar, väldigt många vägar vi egentligen har som leder ner hit. Hissar och trappar och allt. Man kan kalla det hiss, alltså. Ja, jag har 16 miljoner och förut lade jag in 35, så nu 16 plus 35. Varför, Carl? Varför? Nu gör jag så här som du typ har gjort här. Eller som du hade gjort här. Eller som någonting. Jo, det menar jag, Carl. Jo. Nej, jag gör ingenting. Åh, Carl solen. Jag hade gjort solstolar. Det är lite konstigt ut. Jag ska ligga här och sola i solen. Nu får jag hacka lite sten. För du behöver lite mer sten. Det borde vara ganska kallt. Det är snö också. Så ligger solar i snö. Måste vara skönt. Varma börjar sluta. Skriker om det. Nej, man ligger i sola på natten. Det ska jag göra. Jag ska bygga en solstol här. Ja, bra är det. Dusch, dusch. Nicke, kom och sola med mig. Ska jag så bara fixa lite snygga runt solstolarna? För man vill kunna gå runt här. Ja, men jag solar bort solstolarna. Så. Vad var det du skulle kalla det? Monstersaken. Nej, men det var något. Monsterspånsaken. Men kom igen, du kan inte göra en solstol i monsterspånsaken. Men. Design är också viktigt, även om det inte är det. Så bra om man kunde kasta upp fiskespel så kan man fånga fienderna och dra ner dem. Nej, man når inte med fiskespett. Åk upp hit och kasta ner dem. Vad sa du? Du har hur länge som helst, Micke. Min tur. Internet funkar inte. Okej. Jag sitter fast. Au. Nej, jag sitter fast på spelet. Uff. Carl? Jag spånade uppe på skiten. Dumt.
Jag var 17. Jag har inte riktigt ut. Jag bara in. Jag bara in. Kan du pressa sängadörren? För nu ser man typ ingenting. Tack. Är det typ... Jaha, oj. Det är inte så konstigt, men jag får kolla. Det är stenar. Hallå, Carl, du förstörde. Men nu har jag skitsamma. Åh, du är fast igen. Och så spånas jag här inne igen. Men nu ser jag bara att komma ner. Nej, du såg inte alls där. Jag såg det. Du vill inte såg det. Jo. Nej. Skojar du? Nej, men... Men jag ringde för en halvtimme. Lite en halvtimme sen och vi ska äta nu, så pappa då. Va? Men han har inte sagt någonting till mig. Vad är han? Han är där uppe då, kanske. Ville? Nej, jag måste bara... Du har skrivit om, så... Och han lever! Han lever! Han lever! Där, jag såg där med fiskespä! Nej. Oh ja, jag fick sakerna! Vad menar du? Jag har ju till med solstolar här som inte kan sola. Ska det inte vara så här armstöd typ på solstolarna? Vad är det här? Det är Floating Island. Vad är det för? Man överlever på en liten... I början av det är en liten... Floating Island. En liten ö. Alltså... bit och en annan det är det lock, det är det. Sandbit, en sandkub. Och så ska man vet du, bygga ut det så. Man får några saker i en skattkista så ska man typ överleva så. Ja, då har vi gjort så här evighetskälla med sten. Så kolla, med så. Så. Så man alltid kan få sten. Och så har vi byggt ut så att det har blivit jättestort. Så ska man plantera träd och så. Det börjar det är alltid ett litet träd på flottingarna. Så gäller det att få sälas. Då kan man typ inte komma tillbaka för det. Det är fortfarande på våran gamla... Vi har bytt den här världen, våran gamla värld till den här nu. För bara en stund. Men det är fortfarande samma nedervärld som på den andra. Så liksom det... då är det liksom... Ja, så klar. Ska vi inte ge sönder den då? Bla bla bla. Nej. För inte? För att... I så fall så... förstör vi den på vanliga vän också sen när vi ska byta tillbaka. Det här ska vi bara ha liksom, kanske någon timme så här, för att man ska spela in ett avsnitt. Och där pratade jag mycket med hans lilla syster. Carl! Medan jag så kollade på när Nicke ska ha någonting. Och berättade för sin lilla syster saker. Om saker. Ay, shit! Nu är du körd! Det var Nicke sa. Au! Du har inte slått tillbaka för det. Bråk leder bara till mer. Okej, men då startar vi som det här andra har hänt. Okej, det kan vi inte få göra. No! Nej, du är uppe på träden. Uppe i trädkojan. Nu är du i trädkojan. Au! Alltså, kärleken både kan. Det känns verkligen starkt. Nej. Nej, alla saker. Tog du upp sakerna? Nej, ja, där. Det var inte något.